dagens lunchkonsert. Vi har tre lunchkonserter denna veckan och det här är den andra. Warm welcome to the Academy of Music and Drama and today's lunch concert. We had one Monday and there will be another one tomorrow. And today... Yes, we will begin with the Jonas Ensemble. My name is Albin, I'm from Stockholm. I play cittern. And we also have Jenny from Järvsö on the fiddle. And we have Farshad from Tehran on the kemenche. Clara from Stockholm on voice. And Alicia from Madrid on voice. And then also Gustav from Gagne on saxophones. Yes. Woohoo! Thank you. And now we will play a Swedish song called Om jag hade vingar. And it's about being far away from someone you love, but still being able to meet them in your thoughts, because you can fly away with your thoughts.
annars vilja skog och dalen skiljas här i ro. Vi som är vår snälla i till under sälla sammanbå. Söta annars vilja skog och dalen skiljas här i ro. Vi som är vår snälla i till under sälla sammanbå. Thank you.
this tune we just play is called Lima Hurven, and we put it together with a melody I wrote based on a poem by Federico García Lorca. So that was the lyrics we were singing. And now we're going to the last song, which is a Spanish song that comes from the north of Spain. And it's a traditional popular song called Baile a lo Pesado. And I hope you enjoy it. Dicen que tienes, que tienes, que tienes más de 1,000 reales. Si los tienes, guárdalos. Tus ojos solo los valen y al pasar el río tropecé en la rama. Se me ha caído el pañuelo y me lo han llevado a la bañera. Ya no tengo pañuelo ni nada. Vaya mal la blanca flor, entre blancos algodones.
Lazaro Arteaga, Klara Ahlersten, Farshad Saremi och Jenny Jonsson. Tack så mycket. Vi är mitt inne i en lunchkonsert med världsmusikprogrammet. Studenter som går både kandidat- och masterprogram. Vi ska höra ytterligare en ensemble strax. Och medans de gör om här på scen så berättar jag lite grann om hur vi jobbar med ensemblerna här på världsmusikprogrammet. I år har vi haft 4 ensembler igång med 4 lärare. Och syftet med arbetet är att jobba väldigt mycket med interaktion, samspel, lyssning, att byta roller, att öva sig på att vara i en ensemble där folk har många olika erfarenheter med sig in i ensemblen och att lära av varandra. So we are in the middle of the lunch concert here with ensembles from World Music Program. And in the ensemble work we focus a lot on developing on our interplay, listening, intuitive interaction and being able to changing roles. And each teachers and each student groups influence a lot the repertoire and the collaborative work forward. I now would like to invite one of the singers you just heard, Klara. Hej och välkommen. Det här är ju en del av ensemblekursen, en del av redovisningen. Vad skulle du säga att du har lärt dig i ensemblekursen? Jag har lärt mig som alltid att spela med andra, så lär man sig massa saker och blir mer van vid det. Mm. Och så har jag jobbat mycket med hur man tar plats som sångare, både som solist, hur man tar den platsen, men också hur man, när man inte är solist, hur man med då som sångare. And in English would that be? Well, it's always fun and new to play with new people and developing. Mm. And for me, I've been working a lot with, as a singer, on how to be a solo singer and take that place and really be heard and stand in the front. And also, if I'm not doing that, if someone else is taking the solo part, then how can I still be a part of the ensemble? Yeah. And what have you experienced being most challenging in this course? The new repertoire was new for me, and a lot of Spanish texts to learn, and just get into the style of the music. All the songs are in different styles, so it took a lot of time in the practice room. Okay. On my own. Thank you. Very interesting. We will also remind about the concert tomorrow, the lunch concert at 12:15, with another of our ensembles. Then Stefan Bergman, one of our teachers, has been leading that process. And our final big concert, which also will be live streamed, the winter concert, the 9th of December at 18 hours, 6 o'clock. So 9th of December, we are back with all these ensembles and a few more. The third year students have been preparing a project which couldn't go on tour, so they are very excited to be able to perform for you as well. And now, very soon, we will listen to the second ensemble for this time. And you have also been working hard since the beginning of September together with Mia Marin, another of our teachers here. And I wish you good luck and break a few legs. Thank you.
Mia Marin som lärare. Vi har jobbat tillsammans. Vi heter Regina, Vendela, Stephanie, Fredrik, Tim och Erik. Vi har spelat lite allt möjligt. Och det första ni hörde nu var en slängpolska från Östergötland. Den har ett namn som heter Jag tror jag får börja överge att sörja. Och det kan vi tolka in, inte så himla lite i, men det känns på något sätt lite lägligt när man kommer till den punkten när man har känt att man har suttit i skiten lite för länge och det är dags att rycka upp sig. Och nästa låt vi ska spela nu, det är en polska efter död Erik. Och där har vi jobbat lite med ett koncept som Mia stod från en ensamhet hon spelar i. Det baseras på att vi har gjort våra egna ostinatorn. Så bygger vi upp och ner dem tillsammans. Så här kommer det. Thank you.
mycket. Den var, in fact, I'm gonna speak English now for my friends watching from home. That was an old chorale, an old Swedish chorale from the 1600s. Both the text and the music are super old. And very relevant. It's all about how all the material things you think you have, like, none of it really means anything in the bigger context of things. Everything you have in this world, yeah. You don't really have it. We are gonna play one last tune. But before that, before I explain about the last one, we can say a huge thank you to the tech team who've done the sound and the light and the cameras so that you can all watch. And thanks so much for everyone who's watching from far, far away. We're going to do a drinking song now, which is from Dalarna. And it's a wonderfully dark and fun drinking song. Basically, one person says to another at a party, do you know anything about medicine? Because this guy, he's looking a bit unwell. Can you come and like listen to his pulse? And they all look at this man and they say, no, he's definitely dead. He's definitely dead, but I mean, that means we can just drink. We can just keep drinking because I'm alive and you're alive and we should celebrate that. and then in the second verse they say, but we should definitely make sure he's definitely dead, so we'll just put him in a really, really strong coffin and with really long nails in it so that we can make sure we can keep drinking. Yeah, and we put that together with a tune from Värmland, a Rejlander tune. Yeah, here it is. Känd ut i läkarekonsten, kom och känn hur pulsen slår. Om han har fått något brännvin i halsen eller något annat sår. Nej, han är redan döder i filleri, men blott han är döder och glaserna, det klinger nu för dig och för mig. Ja, han är redan döder i filleri, men blott han är döder och glaserna, det klingar nu för dig och för mig. Hans likkista, den ska vara 15 anar sidovid, och inte nog med långa bräder utan 12 tums spik där i. För han är redan döder i fylleri, men blott han är döder och glaserna, det klingar nu för dig och för mig. Ja, han är redan döder i fylleri, men
When did you stop? 10 seconds to 1. Really?